Tjena! Och välkomna tillbaka till en ny julhälsning från Filmstar. Den här gången från det fina vinterriket Jämtland. Det är ingen vinter här. Så istället så är jag här ute i skogen och letar efter storsjödjuret. Han finns där ute. Men innan dess, då ska jag tipsa om en film. Inte vilken film som helst. Det är Terry Gilliams Brasil. Ser ut så här. Om du hittar den någonstans i en videobutik. Den är riktigt bra. Den har Jonathan Pryce, Bob Hoskins, Robert De Niro. Så är den till. Ja, Michael Palin med också på ett litet hörn som en väldigt rolig typ. Så, ja. Den här filmen har allt. Den har samurajer. Den har konstiga dockor. Och en... den har Michael Palin. Och så har den... Den dagdrömmande byråkraten Sam Lowry upptäcker ett misstag. Bla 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 bla. Det är en jättebra. Den har ju till och med Bob Hoskins som rörmokare. Det kan väl aldrig slå fel. Förutom då. Fast är det någon som verkligen är rolig i den här filmen så är det ju Robert De Niro. Du, han här. Där. Alltså i slutet så kommer ju han in genom taket och... Och räddar dagen. Kanske. Se då. Det tänker jag göra ikväll i alla fall. Efter att jag lyckas få till min kamera. Se, så brukar det vara. Och så stänger man. He? Okej. Fan! Trodde jag så. Jag skulle tagit med mig instruktionsboken som jag laddade ner på en internet. Fan! Måste ju få till det här. Jag kan ju inte ta kort på storsjödjuret. För det är ju det enda som behövs på för att bevisa att den finns. Bildbevis. Kanske. Där. Någonting hände. Ska man anta att det där räckte? 3200. 30. Fan. 36 bilder. Fan, det tar ju hur jävla lång tid som helst. Med dig. Din. Ah. Jävla. Ah. Hohoho! Ända upp i en tusendel. Här var Johan Manson från Filmstar. Jag ska hitta sanningen. Kör! Jag läste mina tankar. Helvetes jävla skit, du läste mina tankar. Jag fungerar ju för fan inte alls! Om vi bara visste vad som var sanningen bakom storsjödjuret. Den sanningen är stor. Ser du honom? För helvete, ser du honom då? Ha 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 ha
Det var allt från Johan Malmsten på Filmstar. Vi kanske ses en dag som är närmare jul.